God morgon, tja! Klockan 10.26. 10.26, va? Jag måste städa lite här. Alltså. Ska jag ha lite frukost, tänkte jag. Den här ska jag prova då. No added sugar. Coffee drink. Ja, i alla fall. Nu har vi en first taste på den här. Shake well, står den här. Hoppas det är gott nu då. Det måste ju vara gott. Ja, det är gott. Faktiskt. Massa apelsiner i. Vaniljkvarg. Det är grejer. Vi ses väl i nästa klipp helt enkelt. Jag ska käka och titta på julkalendern. Bye bye. Tja! Jag ska göra ett covid-test igen. För nu är jag ändå typ frisk. Jag är lite snuvig fortfarande, men jag har varit en jäkla åktur liksom. Gått upp och ner det här när jag varit sjuk. Jag har sovit väldigt mycket. Nu kör vi. Covid-test. Nu är det bara en linje på kontrolllinjen. Det verkar vara negativt. Men vi kollar ju om 15 minuter eller vad det var. Negativt. Fan vad gött. Då kan jag gå och handla för en gångs skull. Köpa Lypsyl. Jag har haft liksom torra läppar i flera dagar. Jag har använt olivolja på läpparna. Ska fan köpa godis. Klipp till Dan före doppare Dan. Du menar Down före doppare Down. Va? Au. Vlogmas. Dopp, ägg, räukaul, köttbullar, renskorv och Janssons frestelse. Julskinka, grönkål. Har vi glögg från 2013 här som Magnus och min far gjorde. Jag har gjort etiketten. Jag säger att jag är bättre på Photoshop idag än vad jag var 2013. Nu filmar vi. Filma mig. Dricker vi 9 år gamla glögg. Glögg. Gjordes 2013 när jag var 16 år. Skål! Skål! Gott. Lite konstigt att jag inte har druckit med på 9 år. Det är tack vare Magnus. Han har gömt. Han har gömt den. Skål! Sa du den var ifrån? 2008, Julö. 2013. Det kan bli helt 2016. Gött. Ja, får du se. Vad är det för något speciellt? Vad, den är gammal. Vad är det speciella? Har ni köpt en gammal eller? God jul alla barn. Ja, det är gott. Tomt igen. Gröt. Du dopar är ju Dan. Alltså, vem har skrivit de här korten alltså? God jul. God jul. What a beautiful morning. Good morning. Prata med vloggen. Tomt gröt och skinkmacka. Hallå, nu har vi ätit julmat. Nu har vi ätit julmat. Gott. Hej. Hej. Rudolf tomten, tomten Rudolf. Vad gör gubben här borta, tror du? Hade du tar ved någon annanstans? Tar ved heter väl, inte ved.
Du förstår vad jag menar. Kaffe. Ska ni ha något kaffe? Är det så här bra, galle? Det var till stor person. Tacka mamma och pappa för de skrev till mig att de ville ha. Till Ivar. Från Farbror Erik. Ivar, du har paketet. Ska du komma och hämta det? Kom, Farbror Erik. Vem är det? Det är jag! Vi måste ju dansa! Vem är det då? Vem är det, Ivar? Och titta, det är en korv med bröd. En korv med bröd! Allt du älskar.